Ja, jag tänkte berätta om den hemskaste tiden i mitt liv. Då jag var tillsammans med en psykopat. Det hela började med att vi lärde känna varandra via andra kompisar. Och vi började umgås och sådär. Och jag var stört förälskad i honom. Jag kunde täcka mitt liv utan honom. Utan jag ville vara med honom så mycket som möjligt. Och jag märkte inte att han var en psykopat förrän väldigt långt in i förhållandet. Först så liksom var han snäll och trevlig och underbar och fantastisk och sådär. Men när jag var på min dagliga verksamhet, för detta dagliga verksamhet för 5-6 år sedan, så skrev jag till mig på MSN och frågade om jag kunde låna ut pengar till honom. Och jag tror att jag är så jävla snäll person, så kunde jag inte säga nej. Men först så var jag väldigt såhär, nej, jag måste prata med mamma, jag måste göra det och liksom. Men då skrev han, om inte jag får pengarna till datorn, för han hävdade att hans dator har på väg att gå sönder och hans liv är hans dator, så han hotade med att ta självmord om han inte fick pengarna från mig. Och så jag kunde säga nej, för jag ville inte vara skyldig till någon självmord. Så liksom, alltså att jag inte hade alla pengarna, så det är ett lån, alltså att jag stod på ett lån. Men det var första gången jag gjorde det, att jag stod på ett lån åt en annan person. Och mamma och pappa var ju fly förbannade, för att, alltså att jag har så jävla lite pengar som det är, så ska jag vara rädd om dem. Och de märkte direkt vilken typ han var, men jag liksom bara, nej, jag måste ju fan ta livet av oss, och liksom dåligt samvete och sådär och det. Så jag stod på ett lån med mitt namn, för eftersom att han, som senare visade sig, hos kronofogden ganska så ordentligt, med sagt, så ett antalet lån. Så det var första lånet jag stod på honom. Och sen så gick vår relation vidare, och om inte jag gjorde som han sa, så det var så fly förbannad. Han hotade med att slå mig, han hotade med att se upp vår vänskap, han hotade med att det ena med det andra. Så att våra förhållanden var väldigt turbulent. Så liksom, jag gjorde det han sa, och jag visste en händelse, eller jag minns två händelser väldigt, väldigt mycket, väldigt, vad heter det, väldigt ordentligt kommer jag ihåg dem. En händelse var när morsan var hos mig och hälsade på innan jag och maken var tillsammans. Så
liksom så pratade jag med hon, med mitt ex i telefon, och han hatar att jag har sån här relation till mina föräldrar. Så jag fick inte säga att morsan var där, därför att då liksom, nej, det är så fett att hon har så jävla nära relation med sina föräldrar, du är fan patetisk, du är fan, ja, du kan växa ut, nej, fan ska du växa upp och bla bla bla, och såhär höra på hela tiden. Men så att jag var så jävla fräskad och hållen, så såg jag ingenting annat än honom. Och till slut så liksom, och den andra händelsen, så bröt ut allt helvete ut av, vad fan. Det var, jag skulle sova över hos honom och jag trodde att roliga veckan var slut. Och men det var den inte, och vi skulle mysa i sängen och bla bla bla. Och jag råkade bloda ner hans madrass. Helvete, så var ballarna borta. Han blev så jävla förbannad. Han krävde att jag skulle köpa en ny madrass, att jag skulle stå för det, att det skulle vara si och så, att det, och så här, han hade allt på mitt fel. Att liksom, det var som, ja, han hotade med att kasta ut mig i bara trosorna mitt i vintern. Han hotade med att slå mig. Han hotade med det ena med det andra, som vanligt. Han hotade med att jag ringde morsan i panik. Och hon var ju fly förbannad. Och det var till pappa också givetvis. Därför att det var inte mitt fel. Det var bådas fel. Jag sa fel för att han pushade på mig. Han sa att, till exempel också att jag hade aldrig haft sex tidigare. Alltså sett ofta. Det var typ väl få gånger. Och jag kunde som nästan ingenting om sex. Så att han sa att jag var, det var mitt för att vi inte kunde ha sex. Det var mitt för att liksom vi det kunde ligga med varandra och bla bla bla. Så att jag gick och undersökte mig liksom med det ena med det andra, men det var ju inget fel för mig. Det var han som tryckte ner mig så inåt helvete i botten, så att jag hade ju noll självförtroende. Jag liksom, jag var så jävla lite så att det fanns inte. Jag fanns inte överhuvudtaget. Egentligen inte. Så att allt han gjorde, det var att hota och liksom sådär. Och han förstörde ju min cykel också. Med, han gjorde punka på båda däcken. Han tog min sadel. Han klippte sönder alla kablar, tror jag, på cykeln vid styret. Och sådär. Jag vet om att det var honom. Det är inget sagt om saken. Så att han hotade mig att döda mig så fort jag gick ut. Liksom sådär. Så att jag vågade knappt gå ut en viss tid. Alltså under ett tag så vågade jag knappt gå utanför dörren. Därför att jag var rätt, han skulle stå utanför med kniv och liksom bara, och så här, för att den tiden, alltså jag fattade inte att jag överlevde. Alltså den tiden, därför att det var ett rent och skört helvete liksom. Men tack vare min familj, maken och framförallt mitt psyke, jag är enormt envis, jag ger mig aldrig, Så kom jag över den jävla patetiska personen som tryckte ner mig till botten. Och jag vill bara säga att man klarar av mycket mer än vad man tror. Och till alla er som är eller har varit i samma situation som mig, ge aldrig, aldrig upp. Det är värt så mycket mer. Och
prata med någon, vem det nu är. Alltså mamma, pappa, kurator, jag, kompis, eller vem som helst, för annars så kommer ni aldrig klara av det. Jag hoppas ni gillar den här videon. Älskar er. Mwah!